Idag ska vi äntligen testa och recensera Kaja Cosmetics senaste släpp, deras nya flytande bronzer. Och inte nog med det, jag tänker göra en jämförelse med Glossiers senaste Solar Paint som också är en flytande bronzer. Så jag hoppas att ni är redo för den här monstervideon. Vi ska se hur den applicerar på ansiktet, vi ska se hur färgerna är. I båda så har jag köpt de två ljusaste. I Glossiers så är det Solar Paint i Flare och Ray, och i Kaja Cosmetics Liquid Bronzer är det Cape Town och Maui som är de två ljusaste. Så låt oss börja prata om de här busarna. Här har ni då lite swatches. Det är alltså Kaja Cosmetics först. Det är Maui och Cape Town som ni ser. Inte ett jättestort hopp, men det är ett litet hopp. Sedan har du då Glossiers varianter, och det är då Flare som är den ljusare, och sen Ray. Där är ett lite större hopp, men också ett lite mer balanserat hopp. Så jag skulle nog faktiskt säga, när jag tittar på bilder och har de här swatchesarna i tanken hur det är i verkligheten, att Glossiers färgval är bättre, trots att Kajas är fler. Och det är min personliga åsikt utifrån mina erfarenheter, men ja, väldigt fina, jag kan absolut använda alla fyra, men de två ljusare är ju bäst på mig. Men den dagen jag bestämmer mig för att bli lite solbränd kanske, lite mer kanske, så är de mörka absolut ett alternativ för mig. I varje Kaja-video som jag gör så brukar jag göra en giveaway, och jag har istället, eftersom det här är ett ganska liten lansering, beställt hem mer Kaja-produkter och massa andra grejer, bland annat ifrån Glossier, och lagt upp en jättestor tävling på min Instagram, så om ni vill kika på den så står all information ni behöver veta ner i beskrivningen. Men låt oss hoppa in, alltså jag är så taggad. De här har fått superfint betyg, och det har även Glossier. Så låt oss testa, jag kommer helt enkelt bara börja. Jag kommer börja här med att swatcha båda Kaja. Det här är alltså färgen Cape Town och Maui. Vi ska se. Ni kommer att få se bättre swatches givetvis, men jag måste ju kladda på mig själv också. Den ljusaste är alltså Maui och den andra är Cape Town. Wow, vad fina. Den känns väldigt, väldigt lätt, ganska vattnig verkligen. Jag trodde att de skulle se lite tjockare eller kännas lite tjockare ut, men jättefina verkligen. Alltså, det här är två väldigt trevliga toner tycker jag. Jag kommer börja att applicera de här, och jag kommer applicera det här som, alltså på en sida varje liksom, så ni kan få se dem. Jag börjar med den ljusaste då som är Maui, och plockar upp det här bara på svampen som jag har. Och wow, den är verkligen ljus. Alla flytande bronzers eller bronzers överlag är inte alltid superljusa. Efter att jag har applicerat så vänder jag bara på den så att den suger upp överflöd. Oj, den här var jätte ljus verkligen. Gud vad härligt. Det tror jag många kommer uppskatta. Jag skulle säga att den har en ganska neutral underton, inte supervarm. Men jag har också svårt att se att man behöver den typen av värme när man är lika ljus som mig. Jag ser oftast bara, jag som ändå har en neutral eller lite varmare underton, kan ofta se lite galen ut i en för varm. Jag ser dock att den inte är jättelätt att blända, för den har redan torkat ner väldigt bra. Så den är lite sträckig. Vi ska se, nu tar jag bara den andra sidan utav den här lilla rumpan. Och tar lite utav den mörka, inte riktigt lika mycket. Och applicerar i pannområdet på den här halvan. Oj. Men jag skulle nog nästan säga att den här färgen är finare på mig. Och det är bara för att den ljusa blir... Oj. Intensivt. Den ljusa blir nästan inte tillräckligt bronsig. Jag gillar ändå ganska mycket smink. Nu har jag en väldigt lätt bas, men... Mm. Jag tror att ni kan se att här är en ganska tydligt streck. Och det blir ett ganska tydligt streck utav den här också. Ja, vi ska se här om jag kan få fram min lilla spegel så jag kan titta närmare. Ja. Om ni undrar vad jag har för bas på mig så kommer det en video sen. Men det här är Morphe's Glow Stunner Hydrating Tinted Moisturizer. Så jag har inte en fulltäckande foundation på mig direkt. Väldigt lätt i konsistensen är de här ifrån Kaja. Nästan lite vattnigare på alla bilder, och även på swatches så ser de extremt krämiga och fylliga ut. De bländar väldigt enkelt just för att de har den här tunnare konsistensen. Men jag tror att ni kan se att den bländar ut fint på området i sig, tycker inte jag ser fläckig ut så här. Det kommer vi garanterat att se när jag ska sänka lite ljuset tror jag. Ska se, inte värmen. Jag sänker ljuset lite grann så att ni kan se
Den är liksom inte fläckig någonstans. Men den har torkat ner otroligt fort. Och hur mycket jag än bländar här, hur våldsam jag än är, så blir det inte perfekt. Jag tänkte testa att ta foundationborsten som jag har använt och se om jag tillsammans med den. Nu är det här en väldigt, väldigt lågtäckande foundation, så jag kan liksom inte göra så mycket åt det. Jag gillar den inte. Fan alltså! Den här har fått riktigt fina recensioner, men jag gillar den inte. Jag har inte sett några YouTube-videor, det brukar jag alltid vänta med till efter att jag har själv recenserat den. Men det jag har sett på Instagram så är det många som använder den, många som tycker om den, men jag gillar den inte. Jag gillar den krämigare konsistens på min torra hud. Jag gillar färg nummer 2 bättre än färg nummer 1. Och den ljusaste var väl Maui och den andra är Cape Town. Snacka om att sitta, det här är som en stain, kolla här nu. Jag har liksom skrapat av här, men jag kan typ, där var lite lite blött fortfarande, så flyttar den sig. Typ den här delen som fortfarande är blöt givetvis kommer flytta sig. Men de andra, jag ska bara se vad som händer om jag... Ja. Okej, jag tror att jag redan har en åsikt. Jag gillar dem inte. Det är inte för mig tror jag. Jag är för torr. Jag föredrar en krämigare, tjockare konsistens som sitter kvar på huden på ett annat sätt. Med det sagt så tror jag att om man bara gillar att ha flytande bronzer och inte foundation, så tror jag man kan sitta fint, för att jag kan tänka mig att den kommer sitta otroligt bra, och det gör inte alla krämprodukter om det inte är en bas under typ primer, foundation etc. Inte fläckig, men blir väldigt tydliga kanter på grund av den lätta formulan. Men jag vet inte, kommer inte ihåg vad de skrev om den ska vara vattenfast, men jag kan verkligen tänka mig att den här skulle sitta hela dagen. Men jag låter den sitta här lite grann medan vi hoppar över till Glossier. Och Kaja släppte sin bronzer i 5 nyanser, om jag inte missminner mig. Glossier har släppt den i 2. Det här är alltså Solar Paints, det är betydligt mindre förpackningar. Och de har den här applikatorn som en doe foot. Jag kladdar väl här uppe nu då. Det här är alltså färgen, oj vad lätt konsistens även här. Mer pigment i den här skulle jag säga ursprungligen. Det här är Ray och den ljusare är Flare. Den här har fått ganska mycket negativt för att de ser ut som highlighters, konstiga i färgen. Men de här ser jättefina ut. Oj, oj, oj. Vi kör samma här nu då, att det är ljusare på kinden här. Jag drar ett streck här och hoppas på det bästa. Och sen så testar vi den mörkare upp till. Nu noterar du att jag inte har tvättat pens eller borst eller den här emellan, men det spelar nog inte så stor roll faktiskt om jag ska vara ärlig. Okej, den här blandar ännu finare än, för den här bländade jättefint, Kajas bländade fenomenalt fint, men den här bländar ännu finare. Blir inte, det är det här jag menar med att det här känns det mer som att det är ett streck, och det gör det inte här. Trots att jag drog ett streck på båda om man säger. Jag försökte applicera dem så likt det går. Jag gillar typ färgen också bättre på den här ljusaste som heter Flare ifrån Glossier. Om ni aldrig handlat ifrån Glossier innan så finns det en rekryteringslänk här nere. Jag har inga reklamlänkar till någon av dem. Men om ni aldrig handlat ifrån Glossier tidigare så finns det en liten rabattkod typ som man kan dela till sina vänner. Jag lämnar en sån länk här nere, då får man en liten typ kredit tror jag på hemsidan. Åh. Den här var jättefin, blända som en dröm. Vi ska se om även färgen Ray gör det på mig. Jag försöker tänka att jag ska ta ungefär lika mycket av de båda. Jag byter sida nu så att det inte blir för mycket bronzer på samma ställe. Ray är betydligt, nu ska jag säga, Ray är betydligt varmare, eller förlåt. Ray, alltså den här senaste mörkare färgen, är betydligt varmare än vad, ja det var ju det jag sa, varför ber jag om ursäkt. Än vad jag tycker att Flare är. Fan, de ser sjukt lika ut på sidorna ändå. Finishmässigt. Den här blir fläckig i min panna dock. Gud vad spännande. Vi ska se här om det är handhavande fel eller inte. Kan det vara? Behöver inte alltid vara produkterna hörni. Nej då. Det var handhavande fel. Jag byter verktyg lite här. Den är lite för mörk på mig. Båda de två här uppe är nog lite lite mörka. Trots att jag själv föredrar den mörkare av Kaja, som är då Cape Town, så föredrar jag definitivt den ljusare
i både underton och mörkhetsläge på Glossier sida. Jag föredrar nog, gud nu slänger jag allt åt fanders hörni. Jag föredrar nog Glossiers Glossiers applikator liksom och tjockhet. Men båda är väldigt vattniga. Jag zoomar in i rejält och sänker värmen lite tänkte säga, det gör jag inte. Sänker styrkan lite på lamporna, då ser man bättre. Jag tycker att de är väldigt lika, både i applikation, hur de sitter på ansiktet. Jag tycker möjligtvis att Glossier ser en droppe dewigare ut, lite blötare. Den torkar inte ner på riktigt samma sätt. Kaja är helt... Alltså jag får inte av någonting alls, det skulle jag få på Glossier om jag klappade mycket, vilket jag då inte vill göra såklart, för att inte förstöra basen. Men... ja. Fina bronzers, ni får avgöra själva, lova att lämna en kommentar vilken ni tycker är finast, för jag vet inte. Otroligt svårt och otroligt jämnt. Jag hade bara mina misstankar om att de skulle vara lite liknande, men absolut inte så här lika. Båda har den här vattnigare konsistensen som är väldigt väldigt lätt, inte ett dugg tung, ingen typ av olja eller fett, utan de är verkligen vattenbaserade, väldigt tunna lätta produkter. Tror båda skulle funka jättebra både över smink och under smink, eller utan någon annan smink, bara för att ge en solkysst grej, något som jag vet att många är. Jag tycker att jag ser lite fläckig ut i pannan, men jag tror också att det är för att det är de mörkare färgerna, de matchar liksom inte mig perfekt. Jag gillar inte att Kaja har ett ganska rakt, jag kunde inte blända ut den. Jag är lite sugen på om jag ska ta lite, jag gör det nu bara, fuck it. Nu as we speak, jag tar ut bara jättelite utan Maui här. Och jag tar penseln, jobbar in det lite grann i penseln. Och sen om jag kan, även om det blir mer bronzer nu, jag lägger ut det först. Om jag kan blända den här kanten lite grann innan den torkar ner. Vi ska se. Nej. Ser ni det? Att det, den har liksom redan satt sig där under. Det blir ju lite bättre när jag lägger på lite mer. Men det blir också mycket mer bronzer. Vet ni vad? Jag har redan bestämt mig vad jag tycker. Alltså jag tror att jag, sekunden jag applicerade Glossier, så blev jag mycket mer... jag gillar det mer. Jag gillar storleken på Glossier så mycket bättre. Det är ändå 13 ml. Ni som tycker att de här ser små, det är bara för att Kajas är ett monster. 50 ml bronzer kan du ha tills du dör. Den kommer ruttna innan du använder upp den. 13 ml är vansinnigt mycket, för det är väldigt dryga produkter. Båda är medium pigmenterade. Båda är... liknande konsistens, applikation etc. Den stora vinnaren är förpackningsmässigt, annars är de otroligt lika. Jag skulle också säga, ni har sett swatches och det är redan bättre bredvid varandra. Men jag tycker att färgerna är väldigt lika, inte identiska men otroligt otroligt lika. Så att jag tycker att båda har gjort en bra flytande bronzer. Men jag föredrar fortfarande en puderbronzer eller en kräm som kommer i en kaka liksom. Eller det är ett stick, det är liksom en kräm. Det är skillnad på den flytande och krämvarianten. Det kommer vi säkert att få se från Kaja i framtiden, helt övertygad. Jag kan också medge att jag har använt Kajas sommarkollektion ansiktspaletter vansinnigt mycket. De är skitfina, jag är så glad att jag köpte båda de färgerna, för jag använt dem så mycket. Och det är också de två tävlar jag ut i tävlingen. Sommartävlingen har massa Kaja-produkter, massa läppstift. Jag beställde massor av det som ni tyckte var allra roligast förra tävlingen. Jag slängde också in och beställde massor av grejer från Glossier. Cloud Pencil som är mina favoriter, Balm.com som är mina favoriter. Deras solsked är magiskt. Ja, jag har slängt in massor där. Så det är smink och skönhet för 15, kanske till och med 20 000 kronor. Så jag hoppas att ni springer och kikar på det. När det kommer till Glossier och Kaja, jag tycker att det är relativt dött lopp om jag ska vara ärlig. Båda är bra. Det är inte en utav, jag skulle säga att det här är en utav de sämsta släppen som Kaja har gjort. De skulle ha släppt dem här, och det kanske var planen, jag vet inte, samtidigt med highlighten. Så hade de verkligen kunnat floppa tillsammans, för det är ingenting super nice. Tack för att ni kikade, ha det bra, hejdå!